Bajson och Fille med Länge lever vi i morgonpasset i P3, där vi idag pratar om rewilding. Vi pratar med Lars Werdelin som är professor i paleontologi, och det är många som hör av sig med frågor, för det här var ju, när man förstod vad det var, ett spännande ämne. Exakt, men det är det som är så konstigt, att folk trycker ner Ross i Vänner, att han har ett ointressant arbete och att han är lite torr och tråkig, när det är så många som skickar in. Ja. Så uppenbarligen så är det fel skrivet i vännermanuset. Verkligen. Men det är inte det vi ska slå in. Helt felskrivet, det kan vi slå fast här. Det är bara så. Ja. Men jag tänker att vi kan ta lite lyssnarfrågor. Mm. Ja, vi har fått en fråga från Isabel från Vallentuna. V-Town represent. Hej. KJ är från Vallentuna. Skulle vi inte kunna ha zebror i Sverige? Vore roligt om med... Som omväxling med lite svartvitt när hästar oftast är bruna. Skulle de inte kunna trivas i barrskogar? Undrar Isabel från Vallentuna. V-Town represent! Det är lite svårt att säga. I det här sammanhanget, rewilding, ska man bara säga så. Att det har aldrig funnits zebror i Sverige. Så det är främst det inte, urdjuren som... Det är främst djur som faktiskt har funnits. Och det är i så fall vildhästar. Så då är ju inte zebror aktuellt. Sen kan vi säga att det är väl en öppen fråga om zebror skulle trivas här. Det kan jag inte riktigt uttala. Men jag skulle inte tro det. De lever ju de flesta i öken, eller i varje fall i torra områden, i tropiska. Men vildhästar, skulle man inte bara kunna släppa ut några ponnisar och bara låta dem ströva omkring? Så blir de vilda efter ett tag. De blir nog inte som vilda. Är det sant? Hur långt i torra blir rewilded? De har väl en tendens att gå hem till stallet. Liksom sådär. Men det finns ju bekväma jävla djur. Varenda kväll bara ställer de... Det finns ju vildhästar som man skulle kunna sätta ut. Man har ju avlat fram en liten flock av vildhästar från de få som fanns kvar. Så, och det skulle... Det är fullt möjligt. Men då måste man placera... Det är inte så att man kan ta Jolly Jumper och bara... Nej, Jolly Jumper, du måste vara i skogen! Nej, Jolly Jumper är inte så vild. Nej. Johannes frågar: men är inte människan en del av ekosystemet? Hur kan man då göra systemet naturligt och räkna bort vårt bidrag? Johannes? Jag håller med honom. Människan är också en del av naturen. Men det känns mycket ofta som att man inte räknar med det. Precis, att det är ofta att man gör den här åtskillnaden mellan saker som är naturliga och saker som är påverkade av människan. Ja. Men det måste ju... Det är ju en gradvis övergång mellan de där sakerna. Och idag så är det ju egentligen så att det finns ju ingen natur som inte är påverkad av människan på något vis. Nej. Naturligt verkar vara det som passar människan bäst. Ja, kan man också säga. Ja. Joakim skriver: hej, vad tycker er gäst om återetableringen av vildsvin i Sverige? Kan den betraktas som rewilding? Har den ökat biologiska mångfalden? Det skulle man kunna säga att det är en form av rewilding. Jag vågar inte säga om den har ökat den biologiska mångfalden i Sverige. De har ju ägnat sig väldigt mycket åt att böka upp asfaltvägar och allt möjligt. Men man har satt in vildsvin igen på platser där de fanns förr, eller? Man har ju satt in vildsvin i huvudsak i jaktsyfte. Vildsvin är ju en naturlig del av den svenska faunan om man ser tillbaka i tiden. Och sen så har man då återinsatt det för, inte av rewilding skäl, men sen så har det ju varit så där spektakulärt lyckat ur vildsvinens synvinkel. De tyckte, åh, schysst. Här kan vi trivas. Och titta, där borta kan vi också trivas. Snart så har de ju liksom tagit över landet. Men är inte Yellowstone Park ett exempel på rewilding? Yellowstone, på sätt och vis är det ju det, i och med att vargarna var utdöda, och så har man återinsatt vargar. Och där har det ju varit väldigt lyckat. Vad blev effekten utav det? Effekten där har ju blivit att vargarna kontrollerar växtätarna. Vilket innebär att överbetningen som var i Yellowstone tidigare har då minskat. Alltså man har fått en mera naturlig växtlighet. Så att där har det ju varit väldigt lyckat. När det gäller vildsvinen i Sverige så har det kanske inte varit fullt så lyckat. Det har varit lite för bra av vildsvinens synvinkel och lite för dåligt av samhället. Men där kommer inte en fråga på det ämnet faktiskt. Säga att det är ju samma problem som med älgarna. Det är att det finns inte till och med rovdjur för att kontrollera den här vildsvinstammen. Att det inte finns tillräckligt precis, många? Precis, det finns inget som reglerar. Det är inte ett naturligt ekosystem. Nej, för det är någon av våra lyssnare som undrar, apropå det här med naturligt ekosystem som ni pratar om nyss. Varför kan man inte låta vargarna ta hand om älgarna istället för jägarna, som ni sa?
Och det är att det är för få... Det är för få vargar. Vargar. Precis. Hur många vargar skulle behövas för att ta hand om... Jag kommer inte riktigt ihåg de kalkyler som har gjorts. Men jag har för mig att det skulle röra sig om ett par tusen. Ja, okej. Okay. Och vi har 400 nu. Och då skulle inte jägare behöva skjuta av älgstammen? Då skulle inte jägare behöva skjuta... De skulle inte behöva skjuta av vargstammen. Men det är ju naturligtvis... De skulle fortfarande vilja. De vill ju naturligtvis göra det. Jag tycker det är intressant att få veta vad som skulle reglera det naturligt. Ja, precis. Ja. Här är ju en svår balansgång då, mellan det som är naturligt och att det ändå är en så att säga, älgjakten har ju blivit en viktig kulturyttring i det här landet. Ja, absolut. Som man inte kan komma ifrån. Nej. Hejsan, görs det några försök med kvaggan eller kvaggan? Coolt djur som inte dog ut allt för länge sedan. Vad är det? Jag vet inte heller. Kvaggan är en zebra. Kvaggan dog faktiskt inte ut. Den lever och frodas. Så det är så. Det visar sig efter att man har ju, man kunde ta fram DNA ur museiexemplar av kvagga, att det i själva verket är en underart av den vanliga zebran. Mm-hmm. Men så den fanns inte så att här. Det är bara en färgvariant. Mm-hmm. Som har funnits här i Nordeuropa? Nej, kvaggan är en sydafrikansk. Jaha, okej. Okay. Så den är inte aktuell, den är inte aktuell i det här sammanhanget. För Europa, men i Sydafrika så håller man på att återskapa kvagga. Mm-hmm. Lars från Umeå skriver: vad hände med Darwin och Survival of the Fittest? Vi har ju satt lite grann det där ur spel genom att vara lite superfit. För fit. Ja. Precis. Så att vi kontrollerar allt. Mm. Ja. Och det sätter ju lite grann naturens balans och allt det där ur spel. Men säg att vi inför gamla mammutar och uroxar och grejer. Hur lång tid skulle det ta innan man skulle se någon faktisk effekt utav det? Väldigt svårt att säga. Om man ska ta, alltså om man gör detta korrekt, alltså att återinföra ett helt nytt ekosystem, och då talar vi om rovdjuren också, så kan man ju ta exemplet Yellowstone. Det tog ju inte särskilt många år för att se effekterna av på allra led i näringspyramiden. Så att då rör det sig kanske om 10-20 år. Men då är ju det ett ställe där människan inte är så närvarande. Nej, får man ändå precis säga. Det här kanske man inte kan göra i liksom Sörmland. Vad är det för fel på Sörmland? Jag tänker att det blir svårt när människor... Alltså Yellowstone är ju ändå liksom som ett naturreservat. Ja, om man har en öde ö kanske det går väldigt bra. Det skulle man ju vara tvungen att göra med ett rewilding-projekt här också. Att ha det i en sluten nationalpark. Ja, så det här kanske är ett väldigt kontroversiellt förslag från mig. Mm-hmm. Men Öland, inte så jätteroligt ställe. Skulle inte folk kunna flytta? Skulle vi inte flytta alla från Öland, stänga bron, slänga in alla djur vi behöver och se hur det går? Oh, jag ställer mig bakom. Skulle vilja se Victoria-dagen då, som vi kan ställa sådär på Öland. Det är bara för att det är så jävla tråkigt. Säpo har att göra mot lejon istället för terrorister. Och Victoria som bara... Med alla djur. Det är en stor ära för att få vara här. Nej, men det är ju en jätteintressant idé. Eller? Och som gäst så ber jag om ursäkt till alla ölänningar. Men idén är lysande. Ja. Idén är lysande, vi återkommer strax. Forskare, jag är intelligent!
Sam Smith med Money on my mind i morgonpasset i P3. Vi fortsätter prata lite grann om Öland här, som vi alla kunde slå fast att det är en bra idé. Mm. Men sen så började vi, och när jag säger vi så menar jag kanske Lars mer, tänka på hur var naturen på Öland från början. Det här är ju viktigt, för det är väldigt kalt där som det är nu. Precis. Och då kanske man måste börja med att återskapa urnaturen, om den nu var... Om den var annorlunda, precis. Ja. Men det går att ta reda på. Det går att ta reda på, och det går att återskapa lätt på en 300 år. Och sen in med nya roliga djur. Ja, precis. Exakt. Men det är någon som säger också här, det här vet inte, Pigan skriver, dagens gäst, ja, det är ju du. Bra, jag läste en studie att kor räcker för att få tillbaka mångfalden och öppna upp landskapen med skiftesbetning, så djuren släpps på mindre areal för att sedan beta rätt hårt och sedan byta hage. Denna studie läste jag i en tidning med forskare från Afrika och England. Vad tror gästen? Mm. Mycket spännande ämne. Pigan. Det där är... Vet du vad hon pratar om? Ja, jag vet precis vad hon pratar om. Det är en engelsk... egentligen, jag kommer inte ihåg vad han är från början. Han är inte professionell akademiker. Men som just har lanserat den här tanken att genom en avancerad och intensivt skiftesbete så återskapar man... Det skulle få samma effekt som... Inte riktigt, det får ju inte samma effekt, men det får en önskvärd effekt. Att man öppnar upp naturen. Man öppnar upp och man det förbättrar återväxten. Ja, och vad tror du om det? Det verkar som det funkar, men som jag har sett i de projekt jag har sett så känns det som det är en väldigt småskalig historia. Mm-hmm. Så att det funkar, men principen funkar säkert, men det är ganska så arbetsintensivt och kanske inte i Afrika där det finns mer folk än pengar, om man säger så är detta en väg att gå. Svårt att säga om det skulle vara det i Sverige där vi inte har samma resurser av folk på landsbygden som kan sköta det. Johannes hört av sig och skriver, är nyfiken på en följdfråga, men om vi ska gå tillbaka till ett naturligt ekosystem, innebär inte det då att människan får gå tillbaka till ett samlarsamhälle, vilket skulle göra att endast en bråkdel av den globala befolkningen skulle kunna överleva? Hänger du med? Jag hänger med. Bra, för jag gjorde det. Det är ju... Tanken med det här rewilding är ju inte att det ska vara ett naturligt ekosystem över hela jorden. Men om man skulle tänka sig det, så är det ju naturligtvis precis som den här frågeställaren säger, att då skulle vi få minska den mänskliga populationen med 90% eller någonting i den där stilen. Så då är det kanske bra om vi kör på Öland först. Så att, man testar på Öland. Vi testar på Öland. Det är några ölänningar som har hört sig. Är det? Ja, det är det. Jaha. Otippat nog. Vad vill de då? Öland! Ta för fan Gotland! Djuren simmar lätt över från fastlandet. Till och med vildsvinen svimmar över. Så nej tack, men Gotland, mycket bra idé. Vi kan inte ägna Gotland som är tydligen den viktigaste militära basen i Östersjön. Det är det enda vi har som skulle vara Ryssland. Nej, det går inte. Vi får ta Öland. Vi får sätta några staket där i vattnet. Vi får köra på det helt enkelt. Men vi har redan bestämt oss. Men behöver vi rewilda? Nej, det behöver vi inte. Nej, så det varför har vi ens pratat om det här en timme? Bra, Dave. Det är bra, nu pratar vi om något annat. Nej, men det är ingenting som vi behöver. Det är ingenting som vi behöver. Nej. Men det är en väg till ett naturligt ekosystem. Det är en av många vägar att jobba inom bevarandebiologin. Men det känns ju som att rewilding, även om det behövs eller inte, alltså så i dess teori och tanken bakom det, fallerar för att vi är med i ekvationen. Och när jag säger vi, menar jag inte morgonpasset, men främst Öland. Visst, vi är... Mm. Det är ju vi som är problemet. Vi skapade problemet. Mm. Och vi kommer fortfarande vara problemet. Och så länge som jordens befolkning ökar som den gör, så kommer vi ju inte att minska det problemet. Mm. Vi utnyttjar mer och mer resurser av jorden. Och, jag menar, vi utnyttjar redan mer än vad jorden har av resurser. Så att... Men det här kan ju aldrig fungera isolerat utan att man liksom gör en massa andra insatser för att minska människans fotavtryck på
på naturen och på jordens resurser. Men vi är ju onekligen väldigt nyfikna och sugna på att återskapa det som fanns för länge sedan, som det här med mammuten, där man är ganska nära att återskapa en mammut, säger du. Ja, inom 10-20 år i alla fall. Så. Det känns som att det är ganska nära. Det är ganska nära i den här sammanhanget. Och det, då tänker jag att det kommer inte att stanna där. Jag menar, rewilding är en grej. Jag tänker också att det kommer att komma fler då, djur som man vill återskapa. Alltså, att vi ändå, vi börjar ha den tekniken så vi vill utnyttja den. Ja, det, precis. Så är det. Och det finns ju djur som man kanske skulle säga att det är av etiska skäl är motiverat att återskapa, till exempel pungvargen som människan utrotade genom jakt. Och den, att vi har förstört, såna djur så ska vi återskapa. Sådana djur som vi har utrotat genom jakt eller på något annat sätt i ganska nära tid. Ja, just det skulle det kan vara ju kännas lite, lite rätt och motiverat. Finns det fler exempel? Men djur som dog ut av naturliga orsaker för 10 000 år sedan känns ju lite så här. Som ja, precis. Vi ska återuppliva saker som vi själva har utrotat, typ som ett förlåt. Där kan man ju se någon slags moraliskt och etiskt ställningstagande som gör att man skulle vilja göra det. Och det finns ju en hel del. Dronten är ju ett sånt där djur, till exempel. Den här stora... Är det någon av er som såg den första Ice Age-filmen? Ja! De här som kastade sig ut för... Ja! Precis. Och så blev det bara två killar kvar och sen så dog de ut i filmen. Det är Dront, alltså en stor fågel som inte kunde flyga, som levde på ön Mauritius. Och den dödades liksom ganska kort efter att den upptäcktes, för att det var sjömän som kom till ön och de sköt och käkade upp de här fåglarna. Okej. Så allting som vi har utrotat att, skulle vi ju kunna återskapa det, utan att det känns... Precis, utan att det skulle kännas direkt konstigt. Fel. Men, och det är ju intressant att vi börjar med mammuten, som är, det var inte vi. Den men mammutar är coola. De är coola. Word. Och det är det som är det viktiga. Det är det viktiga. Ja. Men sa inte du att det är 10-15 år tills vi eventuellt har mammut? Ja, det får man också säga att det är, men med tanke på att alla förutsägelser om framsteg inom molekylär biologin har slagit snett, så är det, talar vi säkert om 3-5 år egentligen. Aha. Alltså, utvecklingen går så otroligt snabbt inom det området. Vem är det som håller på med det här? Vart kommer den första mammuten att stå i en hage? Det är framförallt den här forskningen pågår framförallt i Japan, Korea, Kina. Har du sett Godzilla-trailern? Jajamän. Ja. Jag säger inte mer än så. Men jag säger bara att det kan gå snett. Say no more. Och med det får avsluta. På den härliga känslan med Godzilla avslutar vi. Tusen tack för att du kom, Lars. Det var jättespännande att få prata med dig.
Little Cities med Safe and Sound. Isabel. Ja. Hej. Hej. Du, jag undrar en grej. Mm-hmm. Har du några nyheter på gång eller? Ja, det har jag. Det ska bland annat handla om nya ledtrådar kring det försvunna planet. Men först om en stor brand i Jönköping. P3. Ja, 11 personer har förts till sjukhus efter en brand i ett flerfamiljshus i stadsdelen Råslätt nu på morgonen, där rapporterar P4 Jönköping. Det var flera lägenheter som rökfylldes och branden var nära att sprida sig. Men nu ska elden vara släckt. Vi handlar mer och mer ekologisk mat. Det här visar siffror från organisationen Krav. David Kahr, du har tittat närmare på de här siffrorna. Vad visar de? Ja, att vi vill ha mer och mer. Den här kurvan har gått uppåt i flera år nu. Men förra året fick den extra skjuts, förmodligen på grund av hästköttsskandalen och avslöjandena om bekämpningsmedel i vin och bananer. Allra helst köper vi mjölk och ägg ekologiskt, men nu börjar man också se att kött och frukt blir mer och mer populärt. Du har ju snackat med en del studenter om det här. Hur mycket ekologiskt köper de? Inte så mycket. Jag tittar lite i lunchlådorna hos några som pluggar på Luleå Tekniska Universitet. Så här sa Ebba Ros. Det är väl viktigt. Det beror på hur jag ligger till med mitt CSN den månaden, men jag försöker. Det är en köttfärssås och spaghetti. Rickard Häggström visar upp sin matlåda. Hur ekologisk är den? Inte alls. För att ekologiskt är dyrare, jag har inga pengar. Kan jag köpa det och det inte kostar överdrivet mycket mer, så gör jag gärna det. Men priserna hindrar mig idag. Okej, det verkar ju inte vara så mycket ekologisk mat där helt enkelt. Så vilka är det som köper den här ekologiska maten? Ja, Krav har faktiskt gjort en undersökning om det här, och det är inte studenter som allra helst köper, utan den som allra helst köper är istället en högutbildad storstadskvinna som tjänar lite mer än genomsnittet enligt den här undersökningen då. Tack så mycket för det, David Kahr. Filmen på en död kvinna som släpas bakom en polisbil i Rio de Janeiro har väckt debatten om polisvåld. Den brasilianska polisen försöker sedan flera år ta kontrollen över Rios kåkstäder. Men den senaste skandalen får många att tvivla på att arbetet går åt rätt håll. O corpo é arrastado pelo chão por cerca de 250 metros. Det här är videon som chockar Brasilien. En kvinnokropp släpas i flera hundra meter bakom en körande polisbil på en livligt trafikerad gata i Rio de Janeiro. Innan poliserna hejdas av förbipasserande och då springer ut och slänger in kvinnokroppen i bakluckan igen. Hela scenen filmades av en passagerare i bilen bakom och poliserna ska nu ställas inför rätta. Huruvida kvinnan redan var död när hon hamnade i polisbilen är en av sakerna som ska utredas. Det mesta tyder på att fyrabarnsmamman skadades i en skottlossning mellan polisen och kriminella gäng i en av de närliggande kåkstäderna. Men det är inte första gången som poliser utreds för liknande händelser i Brasilien. I Rio de Janeiro pågår sedan flera år ett arbete med att pacificera stadens favelas, där polisen går in i kåkstäder där knarkgäng tidigare haft makten. Och på vissa håll har det fungerat väl. Men i många av de större kåkstäderna i norra Rio har skottlossning mellan polisen och knarkmaffier gjort att invånarna lever i ständig skräck. Lotten Collin i Rio de Janeiro. Ett 20 meter stort föremål som flyter i havet är en del från det försvunna planet. Just nu är flera flygplan från Australien på väg till platsen utanför Perth i Indiska oceanen. I nästan 2 veckor har sökandet pågått utan att man hittat minsta spår efter planet. Om du går in i en lyxbutik i träningskläder så tror personalen att du har ett stort självförtroende och troligen är kändis. Ja, det är en studie från universitetet Harvard som Wall Street Journal skriver om som visar att om du bryter mot klädnormer i lagom dos och vid rätt tillfälle så är det en fördel om man vill uppfattas som viktig. Till exempel om du är lärare så ska du ha moderiktiga kläder och skägg, inte välrakad och slips om du vill ha respekt. Våren är fortfarande inte här. Idag fortsätter att regna och snöa över landet. Men i Götaland kommer det nästan inte regna alls och det kommer till och med lite sol fram på dagen. Men över Svealand och södra och mellersta Norrland så blir det snö. Och likaså i norra Norrland, men där kommer det snöa först under kvällen. Under dagen så kan solen faktiskt titta fram. Från 10 plus i söder till 9 till 10 minus längst i norr. Det var Peter Nyheter klockan 9. Jag är tillbaka om en timme. Tills dess, njut av dagens sista timme med morgonpasset. Morgonpasset i P3. Älskar ny musik.